det är lite debacle för det är varmt. Det kanske ska åska imorgon och ifall man ifall åskan är här så kan vi inte köra klart så. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt i världen med Jim och hans vänner. Och vännerna idag är Jim, Joel och McFisus. Trött Linus. Ja, han är så gullig. Han är ju liten och trött. Nej men, så nu är vi på väg till Mantorp Park för deltävling nummer 3 i Svenska Driftingseriesällskapet med sladdbekväm. Oj, vad många ord det blev på samma gång. Men hur som, så nu ska vi ta oss ner mot södern. Värme ska finnas. Vi ska få uppleva slätterna. Ja, och typ sådana där saker. Så nu bränner vi. Fyller den också med Jim Olofsson är där. Han är där. Jim Olofsson går vidare. Jim Olofsson går vidare. Imorgon ska det vara 37 ljumna Celsiusgrader. Vi kommer alltid behöva varmköra bil. Nej. Fixat lite grann. Vi ska ta en liten lätt varv på banan nu, kolla lite grann hur de har lagt zonerna. Ska bli intressant. Sen när vi har kollat på det, då ska vi chilla lite grann, ladda inför morgondagen. Stay hydrated boys. Det ska vara 37 grader varmt. Alltså det här gubbfläsket kommer att sexan kommer ligga på. Snabbt bägge sidor, rå i mitten. Nej, vi ska fara och kolla banan nu och så ska vi ladda inför morgon. Eftersom att på DMX kör man ju med annan board och här kör vi annan board där med jävla Root Streamer. Så ska vi lägga en ny. Jag och Skarsta ska göra det medan Jim är på förarmöte.
Vi är här, vi är på plats, vi har varit på lite förarmöte. Det är lite debacle för det är varmt. Det kanske ska åska imorgon och ifall åskan är här så kan vi inte köra klart. Så vi får ta det för vad det är. Det är lite speciellt, men vi ska göra vårt bästa. Eller förlängning av gamla slingan. Skitkul slinga. Tyvärr så på förarmötet så tyckte vi dömarna att det var så få som lyckades sätta ens vanliga parisern, så det blev omröstning för att vi skulle köra med förlängningen. Och vi var tre som ville göra det och resten röstade emot att köra gamla slingan som RM kör. Så de som har bra grepp fick fördel, för de tog sig inte två varv på gamla slingan, men på nya gör de nu. Eller på den vi kommer köra nu. Och i övrigt så, ja, vi får väl bara sätta linjen och försöka ha gött, köra bil. Så nu är det dags för lite twin-träning. Få lite tempo i kroppen. Så det blir bra. Att jag ska göra utan, för att det går så jävla fort där nere, då skjuter man av. Det verkar många som gör det. För det känns som att i ingången i initieringen så känns det som att du skulle kunna släppa på mer fart. Vänsterbromsar du igenom långa. Mm. Ja. Så, vi har tagit oss igenom träningen. Känns någorlunda, vi har väl inte riktigt den linje vi vill ha, men vi jobbar på det. Så det börjar komma transition in mot zon 2 in i böjen. Det blir inte riktigt bra. Det vill vänsterbromsa, men har lätt för att nypa fast i överläggningen. Och så blir det lite tight mot sista ytterzonen efter inneklippen. Där så blir det lite grann bara djupt. Och så. Men det känns som att vi kommer kunna få med oss lite momentum. Men nu ska vi först kvala och så ska vi fokusera på lite mer tandemträning efter kvalet. Men nu är det fokus på kval. Sen.
ska göra en liten Audi-logga mitt i BMW-fronten så vi får lite mer luftflöde i våran intercooler så att det inte går jättevarmt. Okej. Okay. Så att... Temperatur varmt in i helvete fast det är skugga och ska alldeles strax gå och kränga däck så det kommer bli ännu varmare. Igen. Behöver man inte. Ska vi byta jobb? Tror du det är bättre där jag sitter? Nej, jag tror att du har det mest hemskt för parasoller vi investerar upp till läktaren. Det är fan vad det guld värt idag kan jag säga. Förstår jag. Mm. Du kan ju springa runt med ett parasoll där bak tycker jag. Ja. Ja. Som parasollhatt. Ja. Det blir som en vanlig keps fast det är 3 meter i diameter. Så, vi känner oss redo för kvalet. Det är varmt, solen skiner, vi håller på att smälta bort. Vi har borrat hål i huven, nej inte huven, i fronten för att få mer luft på intercoolern så insugstämpeln drar iväg för oss lite grann. Så nu ska vi bara försöka lyckas få in 2 stycken vettiga kvadrunder så vi har med oss poäng och förhoppningsvis är i topp 16 av bracketet. Det hade varit väldigt skönt. För vi är så pass få, som jag minns reglementet helt rätt, så är det inte 28 stycken som tar poäng, så är det bara 16 som går vidare. Så det blir spännande att se hur de kommer anamma det. Men nu laddar vi för kval. Lugnt och fint och djupa linjer. Och inte varmt alls idag. Hur gick det med kvalet då? Första. Det gick jättebra på kvalet. Jim än så länge kval 2 på 88 poäng. Faktiskt imponerad och nöjd. Och han känner ändå att det finns mycket att ta. Så att det känns riktigt bra. Första bra, andra lite stökigt, men vi tog ju poäng på bägge kvalen så nu väntar vi med spänning, nerver inför vad som kommer skall. Det kan ju bli en topp 16 för vi vet inte hur många som tog poäng, men det lutar åt det. Så vi får se, hade varit skönt med en 32 för då, men vi får ju, jag tror det blir bra hur som helst, det ska bli sköj. Nu väntar vi bara på sista mötet när de presenterar poängen, så vi väntar med spänning. Woho! Vi kvalade in som nummer 5. Känns väldigt bra. Kommer möta Tobias Olofsson imorgon med sin Mighty Fine E36. Sist vi körde med varann så körde han in i röven på mig. Då blev det rövrenovering. Den har ni sett. Så vi är riktigt taggade inför morgondagen när stegen ska hända. Men tack så mycket för att ni kollade denna gång. Och kom ihåg att likea, subscriba. Gör allt det där. Merch finns i toppen. Som den här Mighty Fine-kepan. För det har jag haft en Mighty Fine day. Since we're morning.